Hon ska försöka ta nappen i vagnen nämligen. Hon försöker gå i fatt. Den dörren är inne i vägen. Springer du, Iris? Springer du? Är du duktig? Är du duktig? Oj, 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 vad det går undan. Boink. Iris. Iris. Fastna vagnen. Du får dra loss den då. Ja. Och den dom. Så. Kan du köra igen? Hittar du nappen? I nappen? Hittar du den? Hon ska ta tagit näppen. Den hamnar under vagnen. Var är nappen med dig, Iris? Var är din napp? Iris, var är nappen? Hej, var är nappen då? Titta, där är den nu. Den blev skitig här på golvet. Så. Oj.